Så där, då ska vi studera derivatan av exponentialfunktioner. Och jag kallar det här för del 1 för jag kommer att återvända till den här så småningom. Och det är så här att vissa typer av funktioner, de ser ut på följande sätt. F av x är lika med a upphöjt till x. A upphöjt till x där a är någon konstant så där. Går den här att derivera? Så frågan är att går det att derivera? Så. Och så fort vi ställer oss den här frågan så kan vi ju använda oss av derivatans h-definition. Så jag tecknar derivatan då f prim av x som är lika med gränsvärdet när h går mot 0 för kvoten då f av x plus h minus f av x genom h. Och i det här fallet då så när vi sätter in det här då så får vi följande. Jag får ta och skriva limes där. Lim h går mot 0. Det är så lätt att glömma det. Och så sätter vi in x plus h istället för x här i exponenten. Så då får vi a upphöjt till x plus h minus a upphöjt till x. Sådär. Delat med h som är lika med. Och nu kan vi använda potenslagarna baklänges lite grann. Då får vi limes h går mot 0. Och så sen a upphöjt till x plus h. Det kan skrivas som a upphöjt till x multiplicerat med a upphöjt till h. Sen ska jag subtrahera a upphöjt till x genom h. Limes h går mot 0. Och nu ser jag här att båda de här termerna innehåller ju a upphöjt till x. Då kan jag bryta ut det. Så att då får jag a upphöjt till x, parentes, a upphöjt till h minus 1, sådär, delat med h, lika med, limes, h går mot 0. Multiplikation och division har samma prioritet så jag kan skriva den här kvoten kan jag skriva på det här sättet att jag skriver först a upphöjt till x multiplicerat med och sen tar jag kvoten av det som blir kvar då och det är den här parentesen a upphöjt till h minus 1 och eftersom att jag nu sätter det som en enskild täljare så behöver jag inte den här parentesen mer. Vill jag kan jag låta den stå kvar men jag väljer att inte ha den med minus 1 där. Delat med h. Så. Nu ska jag undersöka gränsvärdet när h blir mindre och mindre och så småningom blir 0. Den här första faktorn, den innehåller ju inte något h. Så jag kan ta och flytta ut den utanför gränsvärdet. Så jag kan skriva det här som a upphöjt till x multiplicerat med gränsvärdet limes h går mot 0. För den här kvoten a upphöjt till h minus 1 genom h. Så där. Och nu tar jag och lugnar ner mig lite grann och funderar. Skulle det inte vara smaskens? Det skulle ju vara riktigt bra om den här, hela det här, alltså det här gränsvärdet här, om det blev lika med 1. Om jag kunde bestämma en bas här som gjorde att när h närmar sig 0 så närmar sig den här kvoten 1. För då skulle ju derivatan bli just den här basen upphöjt till x. Då skulle det bli väldigt enkelt att ta derivatan. För då skulle ju derivatan bli detsamma som funktionen då. Och då undersöker jag, är det här möjligt? Så är det möjligt.
att hitta ett tal A så att gränsvärdet limes H går mot 0 av den här kvoten då A upphöjt till H minus 1 genom H blev lika med 1? Frågetecken. Ja, vad jag gör då det är att jag ritar upp en graf för det här. Jag låter H vara ett väldigt litet tal. 10 upphöjt till minus 10. Och så undersöker jag olika baser här. Som när jag sätter in då 10 upphöjt till minus 10 som H där och H där. Vad blir då den här kvoten? Och det gör jag enklast genom att rita en graf. Så att då går jag till meny och så väljer jag grafläget så där. Och här så sätter jag in den här kvoten då med H 10 upphöjt till minus 10. Så jag studerar gränsvärdet för ett litet H. Inte när H är 0 för då får min räknare problem för då delar jag med 0 här. Utan ett litet och väljer det här mindre, alltså 10 upphöjt till minus 11 eller minus 12 eller något sånt där. Då kommer min räknare också att få problem. Utan det här är det minsta talet ungefär som jag kan undersöka. Så jag sätter in det här så då blir det parentes och eftersom att jag undersöker olika baser här, olika tal A, så är ju det här som är mitt x-värde i min räknare. Så jag måste sätta ett x där och så sen upphöjer jag det till 10 upphöjt till minus 10. Så jag upphöjer det till ett litet tal, 1 gånger 10 upphöjt till minus 10, sådär. Så, och så sen så ska jag ha minus 1. Minus 1. Då är min täljare klar. Så där är det slut parentes här. Och så ska jag dela med det där då igen. Så delat med 1 gånger 10 upphöjt till minus 10. Så där. Och så slår jag in det i miniräknaren. Så ser jag om det stämmer. X upphöjt till 10 upphöjt till minus 10. Minus 1. Delat med 10 gånger. Förlåt, 10 upphöjt till minus 10. Ja, det verkar stämma. Och så sen så sätter jag in en etta som den andra funktionen. Så där. Och nu så väljer jag ett graffönster att rita det här i vid window. Och jag kan välja standard här. Eller jag kan vända initial. Så där. Det kanske är ännu bättre. Och så sen så trycker jag execute. Och så sen väljer jag draw här. Då kommer jag att rita den blå kurvan här som ger värdet på den här kvoten då för olika A-värden, olika baser då. Och så ser jag att den röda den är vid 1. Och när jag ritar de här två så ser jag att jag får en skärningspunkt här. Nu om jag väljer att rita eller att fråga efter skärningspunkten intersekt så kan det vara så att jag får att nej, den saknas. Då måste jag zooma in här lite grann. För det har att göra med att mitt H är så litet och att min räknare ritar upp den här kurvan på det sätt som den gör. Men vi kan zooma in det här lite grann först. Vi väljer zoom och så väljer vi en liten box. Och så sen så sätter jag den här boxen. Jag är ju intresserad av det här området. Vi tar med koordinataxeln. Och så går vi precis nedanför 0. Och så sen så går vi ditåt. Ser vad som händer. Nu har jag med skärningspunkten. Så då ritar jag upp på nytt igen där. Och så ser vi om min räknare ger något svar här. Eller man måste zooma in ännu mer den här skärningspunkten. G-solve och så intersekt så det är F5. Sådär. Och då ser jag om x-värdet är 2,71944 då blir den här kvoten ungefär lika med 1. Så ser att om A är ungefär. Och då ska vi inte ta med allt för många värdesiffror här. Vi tar 2,72. Sådär. Blir
gränsvärdet. Så där. Och så sen kan man ta och studera ännu mer noggrant vad det här talet är. Och det här värdet då på talet, det kallar vi för talet E. Så värdet på den bas som gör att den här kvoten blir 1. Gränsvärdet. Blir 1. Kallar vi för talet E. Vi skriver talet E. Och det här talet E, det dyker upp i de flesta situationer inom naturvetenskapen. Talet E är väldigt ofta förekommande. Och det här, den här basen då, det här talet E, det är ett tal på samma sätt som pi. Det har oändligt många decimaler. Så det här talet E kan vi skriva som 2, komma. Och så sen om man undersöker det här talet E mer noggrant så ser man att det inte är 2,72 utan det är 2,71 82 81 82 84 6 och så vidare. Det fortsätter med hur många decimaler som helst här. Och talet har alltså oändligt många decimaler. Så slutsatsen av allt det här vi har räknat då, det är att ja, såna här exponentialfunktioner går att derivera. Och allra enklast är det om jag deriverar en exponentialfunktion som har basen e. Så då kan jag skriva så här då att exponentialfunktionen som ser ut så här då, f av x är lika med basen då e upphöjt till x. Det där är en exponentialfunktion. Har derivatan f prim av x lika med e upphöjt till x. Eftersom den här det här gränsvärdet blev 1, så då blev ju derivatan just den här basen upphöjt till sig själv. Eller förlåt, den här basen upphöjt till x, inte sig själv. Basen upphöjt till x. Sådär. Och det är smaskens det. Därför det gör att såna här exponentialfunktioner som har basen e blir otroligt lätta att derivera. Och så sen har vi en följdsats på det här då, att om vi har en funktion som ser ut så här, f av x är lika med e upphöjt till k multiplicerat med x. Så att exponenten består av alltså k som är en konstant, där k är en konstant, har derivatan f prim av x. Och det som händer då jämfört med det första fallet, det är att den här konstanten kommer ner före. Alltså vi får k gånger e upphöjt till k gånger x. Så där. Så exponentialfunktioner med basen e är väldigt enkla att derivera. Och de har alltså sig själv som derivatan, eller om det är ett tal, en konstant multiplicerat med x här uppe i exponenten, så blir derivatan konstanten multiplicerat med det jag hade från början. Så jag ska bara göra några avslutande exempel. Så vi kallar det här för exempel derivera. Och beräkna.
Vi tar då, vi ska beräkna f prim av 2 om f av x är lika med e upphöjt till 2 stycken x. Så om jag ska beräkna det här så måste jag först ta fram derivatans funktion. Så då får jag derivera f prim av x. Och då säger ju den här regeln då att om jag har en exponentialfunktion som är då e upphöjt till någon konstant multiplicerat med x, så blir derivatan den här konstanten, alltså tvåan, kommer ner före, gånger det här uttrycket som jag hade från början, e upphöjt till 2 stycken x. Sen kan jag räkna ut värdet när x är 2, så då beräknar jag f prim 2, sådär, så då får jag 2 multiplicerat med e upphöjt till 2 gånger 2, det är upphöjt till 4 där, och det här blir ungefär lika med, och så får vi slå det här på miniräknaren, och då ska jag visa var någonstans man hittar den här basen e. Jag trycker meny, väljer 1 för beräkningsläge, och så sen skriver jag 2 där, 2 gånger, och så vill jag få det här e, och e det finns här som en funktion som jag får när jag trycker shift först och så sen trycker på den här knappen, då får jag e, och så sen så visas en liten ruta och där skriver jag in 4:an då, så där, och så trycker jag execute och så blev det här ungefär detsamma som 109,1963, så vi kan skriva 0,2 där. Vi skriver med en decimals noggrannhet. Om jag gör ett till exempel, vi kallar den där för A då, så kan jag kalla den där för B. Så ska jag beräkna F av F prim 1 om funktionen ser ut så här. F av x är lika med 3x i kvadrat plus 4e upphöjt till 3 stycken x. Sådär. Det jag gör då är att jag först deriverar, så får jag f prim av x. Sådär. Och det är samma sak här. Jag deriverar term för term. 3 gånger 2, det är 6 stycken x, sådär. Och så sen så gör jag likadant här då, tar jag den här 3:an, kommer ner tillsammans med den 4:an, så då blir det 12. Så det blir plus 12 e upphöjt till 3 stycken x. När jag har e upphöjt till någonting så händer ju ingenting med exponenten, den är ju oändrad. Men när jag har någonting sånt där, då minskar ju exponenten med 1. Så sen räknar jag f prim 1, så f prim 1, sådär. 6 gånger 1, det blir, vi kan skriva det, 1 plus 12 e upphöjt till 3 gånger 1. Så det här är alltså 6 adderat med 12 e upphöjt till 3, som är ungefär lika med 6 plus 12, och så sen ska jag e shift och den där knappen då, e upphöjt till 3, och då får jag den till ungefär 247,0, sådär. Och så sen så tar jag en sista då här. Vi tar f, då tar vi bara och kör derivera här. Så vi behöver inte räkna ut något värde. Så vi skriver här exempel 2, derivera. Flytta ner lite grann. Så. Och så sen tar vi funktionen f av x i a-uppgiften här. Är lika med 500 e
upphöjt till minus 4x genom 5. Sådär. Om jag deriverar den här så får jag f prim av x. Och så tittar jag på den här exponenten. Minus 4x genom 5. Det kan jag skriva som minus 4 delat med 5 multiplicerat med x på det där sättet. Och då är ju det här. Det där är mitt k. Allt det där. Så det som händer är att jag får 500 multiplicerat med minus 4 femtedelar. Så jag får alltså, vi kan börja med det där då. Det här blir då minus 4 femtedelar multiplicerat med 500 multiplicerat med e upphöjt till. Och så det där oändrat, minus 4x genom 5. Och så kan jag räkna ut vad det där blir då. Minus 4 delat med 5 multiplicerat med 500. Och det är ju naturligtvis 400. Så vi får f prim av x är lika med minus 400 e upphöjt till minus 4x genom 5. Och då den sista B-uppgiften här då till den där. Nu ändrar jag istället för g av x. Nej, istället för f av x så skriver jag g av x. Sådär. Lika med. Och så sen har jag då tre stycken t upphöjt till 4. Minus 250 e upphöjt till minus 2t. Sådär. Och så sen ser jag att jag har råkat, där ska det inte stå ett x utan står det t där. Och t där, då måste det stå t där. Sorry. Så. Och så deriverar jag g prim t. Sådär. 3 gånger 4, det är 12. T upphöjt till 3. Sådär. Sedan har jag minus 250 multiplicerat med minus 2 som är mitt k då. Minus 250 multiplicerat med minus 2. Det blir plus 500. Minus 250 multiplicerat med minus 2. Det är plus 500. Och så sen får jag e upphöjt till minus 2t. På det där sättet. Så jag hoppas att ni har fått en insikt i just den här typen av exponentialfunktioner. Lite längre fram så kommer vi att titta på alla såna här exponentialfunktioner, även de som inte nu har den här basen e, för de går naturligtvis också att derivera och de ska vi titta på lite längre fram. Men idag så nöjer jag mig där, utan jag önskar lycka till med att lösa uppgifter.